Känns som alla människor om bara gömmer sig. Om du hostar nu så kommer alla döma dig. Vågar inte ta i handtag eller slantar. Jag har munskydd, jag har handsprit, jag har vantar. Jag vill bara ut och vandra. Karantän med de andra. Ey, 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 ey. Men vi kommer att hålla oss samman. Ja, vi ska klara det. Ja, vi ska klara det nu. Corona från Kina, Barcelona. Vi smittar, kan jag lova. Men vi dricker en corona. Sitter i karantän, är rädd för vad som händer mig. Hostar, nyser och har ingen mat som mättar mig. Jag har astma och högt blodtryck, kan jag klara mig? Jag lever ensam och har ingen där som tröstar mig. Jag vill bara ut och vandra. Karantän med de andra.